Idag så är det fredagen den 21 augusti. Och idag så startar Ramadan. Och det brukar man fira om man är muslim. Det håller på i en månad. Och då brukar man vara extra snäll och tänka på de som har lite svårt. Dagens namnsdagar. Jonna. Jon. Och förra årets bolibompa namnsdag, Neo. Sen så ska vi dra årets bolibompa namnsdag den här dagen. Mitt namn finns inte med i almanackan. Jag skulle därför vilja få en bolibompa namnsdag istället. Tack på förhand. Hälsningar från Darius! Darius, 4 år. Nu ska du få en bolibompa namnsdag. D A R I U S. Darius. Grattis, Jonna, Jon, Neo och Darius!